Alexander, 3-6 hemma mot Sundsvall. Vad hände ikväll? Ja, jag vet inte det. 3-6, det talar väl sitt klara språk. Det är inte lätt att spela hockey stillastående och i närvarande. Då blir det 3-6 i rumpan. Otroligt viktiga poäng. Det kanske blir de här i slutändan som är helt avgörande. Hur kan det bli så? Ja, jag vet inte det. Hockey består mestadels av ett mentalt spel. Och för tillfället har vi inget självförtroende. Och det är bara att kolla på alla lag runt omkring i Sverige eller världen. Att utan självförtroende så är det svårt att prestera. Eller kanske där vi brister. Och för tillfället har vi en lägsta nivå som är division 1000. Då faller man igenom som vi gör då. Er kedja, första kedjan, var ju här ikväll. Jakob Johanssons kedja var också här till och få, men i stort. Laget var inte här. Nej, men det är kanske det som har varit problemet hela säsongen. Det är en femma per match, kanske två som har kommit upp. Och vi har ett lag som måste drivas av 4-22 spelare, 4-5 liksom. Och gör vi inte det, då är det svårt att vinna hockeymatchen. Alltså med det här spelet så blir det inte ens playoff. Det kan vi konstatera. Ja, det är rätt enkelt. Hur ska ni få brott med alla de här problemen? Nej, det låter enkelt med det och klyschigt, men det är träning imorgon och match fredag. Det är hem och så gå igenom och rannsaka sig själv och liksom börja på nytt imorgon igen och försöka komma igång med en bra träning och ladda om för matchen på fredag. Svårare än så är det inte. Det låter enkelt, men det är det som måste göras. I sista perioden där så fanns det ändå ett litet hopp när du reducerade halva perioden kvar ungefär. Men det tog ju inte lång tid, så var det mål i baken igen. Ja, men det, så var det hela tiden. 0-1, 1-1, 1-2, 2-2 direkt efter. Så vi fick ju hela tiden kämpa i motvind. Så det var, ja, jag vet inte, det summerade med matchen rätt bra. Division 1000, säger du. Det är rätt kraftiga ord. Men alla jobbar väl och vill väl där ute, men många gånger kör vi med huvudet under armen och det finns ingen tanke där ute. Det finns inget dåligt lag i Allsvenskan, det syns liksom, alla slår alla, så det är liksom, man måste vara på topp, man måste stämpla in varje dag, och det gör vi inte ikväll, då går det som det gör, så enkelt är det. En tanke som slog mig många gånger under matchen när jag stod bakom deras målvakt var att ni kom ofta ensamma ner. De hjälpte inte varandra ofta i anfallszon. Håller du med om det? Ja, helt klart. Stämmer. För mycket. Ja, vi kommer osynkat i uppspel och för lite folk som driver mål. Och det blir så när man spelar dåligt, då faller man ifrån sina principer, sina ramar som man satt. Och vi är inte konsekventa. Så är det. Då slutar det som det gör. Okej, tack ska du ha. Tack.